På tredje platsen Mathias, på fjerde platsen har vi Håkan som dubbler om mot av Anders Mortensson. Får vi se hvem som holder lengst her, det er i alle fall Ola som kommer derefter, följd av klubbkamraten Hans. Och medan Hans rullar in här och får en applåd av publiken så har vi 7-8-åringarnas A-final på grinden. Och där ser vi nummer 37, Vincent Molén Märsta. 360, Max Wahlström.